Som fans på läktaren satt man ju där och kände lite frustration. Det kom nära hela tiden men aldrig riktigt där. Kände ni samma frustration på plan eller? Ja, vi fick inte tillräckligt anfallsspelet idag. Jag tycker vi står väldigt bra bakåt. Har koll på dem, men vi har inte tillräckligt mycket fart i bollen så att de får röra oss. Utan vi går till dem hela tiden. Vi får aldrig dem i sidled utan de kan räkna in oss på ett lätt sätt. Och det är där vi faller idag. Och när man typ vet en sån match under matchen nu. Var det svårt för er att ändra för att de spelade på ett visst sätt eller var det ni själva som är besvikna på er insats? Nej, vi kollar på oss själva och vi är besvikna på vår insats. Vi måste prestera bättre för att vinna. Och så som vi släppte bollen i första matchen mot Schweiz, det gjorde vi inte idag. Och ja, det är därför vi inte vinner idag. Bakåt såg det ändå bra ut, men vad kände du där i slutet? Det var ju mycket, man ska absolut inte snacka domaren hela tiden, men vad kände du på slutet där när det var så himla hetsigt och stressigt? Vart ni uppjagade också då eller? Det är klart det är mycket känslor i slutet när det är sådär jämnt, så det är klart, men jag tyckte inte det påverkade som vi spelade utan vi var bara inte tillräckligt bra i anfallsspelet.